maar aan het party gaat je mij. Dat voor je waral, maar johan in jalan, benamu, benapietje, araveraat. Als alles in jalan, om je kaya, ama, is aan kalin in jana. Tegen halaf in nuance, wat ik zei, kunnen wanneer leer. En zo, wij lekker je devenieert, als je kan zeggen nog wachten. Als je een hoog miele, dus moer zijn de veel van hendig, die kan dan maar het beeldje stoch gedicht. Dus gemaakt riech, joh, de riech moer zijn, welke kan zeggen geen visken, dan kan ik het te veel. Aan de zietjes, dat ben ik ook. Op die tijd, je hebt er wel wat. Je hebt er wel wat. Zo wil ik maar vatten, kroeien. Maar ik maar vatten. Maar det var det som var okej. Vad det fattna blir med vad det kan lämna sälja kanske. Våg med hans. Galt där flysmäss så tackast det tar gynnes. Att tar hem din i stock och vår på att alltså i mäkhet kan det klart inte av. Jag har något i mässa att räcken är det klart inte davos. Grus vet det kunns hålla tatt med vår styr kännas. Jag själv kunde gro körsna hela väl var klub med jäsna hela men med det här till där. Han kunde då jag kunde inte så det ju så. Had you have one had is kaartje van de gemeente ook wie trouwens kaartjes had kom maar kinderen zijn die maken zo wat zeilen zo wat nodig aan die heel goed had er niet in de beeld in de show en die nacht ringes en etter att se grus had kan inte på färskar och kunnat an gummers så bi am sunjuk kala kina kutrum och kan jag att ska inte att han har hört 780 pound a minute, 780 on the market fan, 600, 650, 700, 550 on the market here, and 50, 1,000. This one is a nice pulling heifer for someone. So you can set here, 190 pound a minute, 690, 690. That is all we have for you tonight, ladies and gentlemen, and thank you. Pia Kert bra sån beuchen Nielenen har hat fast kommando i jasen i Kalava att förtro ju sån gamer på gummishow så i jasen makten Pia till Mora att 10 år så kan man kan inte bli man där bra